Ja, tjenare. Tjena. Tillbaks. Nu ska vi ta oss an mandelpotatisbakelsen. Som är till varmrätten. Claes börjar med att skala morötter och mandelpotatis som han senare skivar och häller upp i en skål. Även lök ska i. Nu då? Då ska vi steka det här. I smör i en het panna. I med potatis, morot och lök. Under tiden du får lite färg så har Claes i västerbottensos och vitlök i en bunke. Sen i med potatismjöl så att det binder sig ordentligt när det blandas ihop. Och så hälls det upp i en form och plattas till. Sen ska det gräddas i ugnen i 200 grader i 40 minuter. Är den klar nu? Yes. Så, nu ska vi sätta den här i press. Press? Det är ju mitt jobb som vi har konstaterat. Åh, så den går i tryck nu. Då tar vi en likadan form. Och applicerar något lämpligt som väger en del. Så, då går vi ut på balkongen. Så den ska få svalna. Nu gör vi varmrätten. Fortsätter alltså. Då halverar vi kyckling. Filéerna på längden. Jaså? Det kallas för duplicera. Så det säger du. Och när Claes har fått dubbelt så många kycklingfiléer som tidigare så saltar och pepprar han. Ska vi linna de här åtta? Med bacon. Och när det är klart så åker de ner i pannan för att stekas. Så där, det var kycklingen. Då tar vi oss an såsen. Börjar med en schalottenlök. Jaha, vad gör du med den? Skalperar den. Ett öde som den delar med en stackars vitlöksklyfta. De ska dessutom hackas. Och sen då? Då ska vi fräsa det här väldigt försiktigt i ganska låg värme. Utan att det får någon färg. Så hackas lite basilika och sen i med lite grädde och vatten. Varför ska du ha vatten i? Va? Va? Varför ska du ha vatten? Ja, alltså istället för att ta matlagningsgrädde så har jag vispgrädde och späder den till matlagningsgrädde. Därför att det blir mycket smakrikare med vispgrädde. Och ännu smakrikare blir det om man har i kycklingfond. Så, då ska det bara småputtra lite. Ja, och så i med resten av basilikan. Ja, men då tar vi i osten och sen så är ju såsen klar. Vi kan lägga ner kycklingbitarna här. Så får det vila. Då kör vi igång med varmrätten. Då tar vi fram potatisbakelsen som har stått och i press ute på balkongen. Och nu skärs den upp i lagom tjocka skivor som steks på med lite smör. Och vad är det dags för nu då? Nu är det absolut dags att lägga upp. Potatisen, kycklingen, såsen och ett basilikablad. Nu är det klart. Då är det bara att gå till gästerna. För nu vankas det varmrätt. Sås som i himlen. Bacon inlindad kycklingfilé med mandelpotatisbakelse och basilikasås.